Vi tar normalt sett inte in elever mitt i terminen. Nu har ju vi gjort ett undantag för dig. Eftersom den kommunala skolan inte fungerade. Har du gått i många skolor? Tillräckligt många för att veta hur du inte känner någon. Helt ärligt, vad vet de henne egentligen? Någonting är ju om det är så att man byter skola och sen måste en psykolog hänga ett sätt för sig hela tiden. Lugn. Förlåt att jag är sen. Det är så jävla skönt med någon som har lite egen fantasi här. Fattar inte ens vad Fabian ser i ett psyko som Malena. Fattar du det eller? Ni som är så bra kompisar. Jag hörde att du var intresserad av lacrosse, det var det. Laget skulle ju verkligen kunna behöva någon som du. Hon tänker vi inte ta med henne i laget. Ja, du skulle inte förvåna mig. Ja, fast det är ju vårt lag. Men det verkar ju inte Alena fattat. Jag känner ju Alena från hennes förra skola och det var aldrig hon som startade problemet. Du gör ju bara allting värre.